till denna varianten så behöver vi en pinne. Vi gör setupen precis så som vi har gjort innan. Vi lägger upp benet, kommer ner i position och hittar botten. Härifrån lägger vi upp en pinne, trycker upp. 10 repetitioner av upp och ner. När du har gjort dina upp och ner så hittar du ett mittenläge. Fäller fram i kroppen. Återigen, trycker med knät för att komma tillbaka. Så att jag kan antingen, som jag gör nu, bara flytta på huvudet och ryggen. Då händer det inte så mycket i benet. Men om jag fäller fram i kroppen, trycker med knät. Fäller fram i kroppen, trycker med knät. Då känner jag att jag använder min skinka. Och stretchar ut utsidan av höften.